26 till badhuset kostar 3 vuxenbiljetter och 3 barnbiljetter 420. Så vi kan göra direkt nu att x är vuxna och y är barnbiljetter då. Kostar 420, så 3 vuxna och 3 barn kostar 420. 2 vuxna och 3 barn, nej, ett barn är lika med 225. Hur mycket kostar en barnbiljett? Jo, kan vi lösa den. Det här är en ekonsystem. Så vi kan kanske multiplicera den här tvåan med negativ 3. Så får vi 3x. Därav 3y är lika med 420. Så har vi negativ 2x, 6x, förlåt. Minus 3y är lika med 15, 10, 11, nej, 7 menar jag. 15, 6, 7 och sen 6. Negativ 625. Och den här blir 0 nu, så har vi negativ 3x är lika med 5, 5, 2. Negativ 2. 155. Dividerar med negativ 3. Är negativ 3. Så har vi x är lika med 24. Så är det 8. Och sen 1585 kronor för vuxna. Så det kostar 2. Vuxna kostar 85. Därmed y för barnbiljett då, lika med 225. Så har vi 85 gånger 270, därmed y är lika med 225 minus 170. Subtraherar också 170 där. Subtraherar inte där och där. Så har vi y är lika med 55 kronor för barnbiljetter.